Yo want to see that she's under the prison. So don't put it on me. I just want to show her what. Are you laughing? Det blir roligare som hon springer. Andra pudlar här. Ja, tre stycken. Oj då. Han sprutar i kissorna. Ja. Ni stannar lite så ska jag ta valparna nu då. Kom här! Duktig kille! Bra! Duktig nu! Bra! Ja! Kan du kissa? Ja! Duktig kille! Duktig! Svarte Petter på en aprikos. Kevin, får du? Kevin! Hej! Jag får umgås med hundar först. Min mamma är hundrädd. Jaha. Ja, då blir det lite svårt. Han målade ett par meter. Nej! Ja, han är dum. Ja, men ni är söta. Vad är det? De är så söta. De är så söta. Vad sa du? De är så söta lockigt. Ja, de är lockigt. Det ser roligt ut. Det är väldigt roligt, va? Det går lite. Ja. Har du halsman till valparna? Ja, inomhus har jag.